Tjena, välkomna tillbaka till säsong 4 av Friska Viljor, nu när vi är i Allsvenskan. Och egentligen har jag börjat med att bara ladda upp måndagar, och egentligen vill jag varje måndag ha en hel säsong för er att njuta av. Men eftersom vi är Allsvenskan nu så skulle jag faktiskt vilja ha ett avsnitt när vi bara kollar igenom laget och förutsättningarna, värvningarna, och bara snacka lite om taktiken och vad jag hoppas av säsongen. För att det blir lite så här: nu har vi ju tagit oss i Allsvenskan, nu börjar ett nytt äventyr från botten till, det där får jag inte säga, från botten av tabellen upp till första platsen. Det är det dagens avsnitt, och sen nästa avsnitt får ni hela säsongen, och det vill ni inte missa. Ni vill inte missa det här avsnittet heller, så slap a like, kommentera vad ni tror om säsongen, och sen prenumerera på kanalen om ni tycker om vad jag gör. Vad är bättre att börja med än övergångar? Och vi har gjort väldigt många övergångar. Jag kommer gå igenom allihopa, och sen snackar jag bara lite lätt om vad jag tror om dem. Först är Noah Tolf, en 22-åring som kommer från IFK GBG. Shoutout till Nolle FM och hans förening, eller klubb eller vad det är. Noah Tolf är en spelskicklig, defensiv mittfältare som har bra speluppfattning, passningar, teknik. Alltså för en allsvensk nivå absolut inte hyfsad för superettan. Men jag ville ha någon på mittfältet som kan vara lugn med bollen och slå rätt passning ifall vi vill ändra spelet lite. Just nu är vi väldigt kontringsinriktade, och med Noah Tolf hoppas jag att vi kanske kan kontrollera en match. Kanske, jag vet inte. Men det är därför vi har tagit in Edvin Tellgren, är ännu en gång med på kanalen. Han var med i IK Sleipner och nu är han med Friska Viljor. Han är stor och han är stark. Han kan tackla. That's it. Alla andra stats ser inte så jättebra ut tyvärr. Men han har faktiskt börjat helt okej. Gjort 2 mål i ligan. Han är 1,93, 88 kilo tung, 17 i spänst. Så att han har ett syfte, och det är att vara stor. En sån värvning som jag ångrar egentligen direkt när jag gör det är Mubarak Nu, som jag tog in, 26 år, från Oddevold, som spelade division 1. Där plockade jag vår allsvenska ytter. Nej, men helt ärligt, Mubarak Nu tror jag inte kommer få så jättemycket speltid. Kan vi få typ 300-400 000 för honom så hade jag varit jättenöjd. Men nej, han har ingen framtid i föreningen, i klubben. Sen tar vi in Viktor Kvyger, som jag måste kritisera hans träning. Holy crap. Ah, ja, han utvecklas ju katastrofalt, vilket är inte jättekul att se. Men ja, vi behövde lite mittbackar, och han var det bästa vi kunde få in. That's it. Det är vår bästa mittback typ. Och ni ser att det ser inte bra ut. Jag fattar inte varför han går ner så dåligt. Ryck upp det. Nej, men Viktor Kryger kommer in i alla fall, och han har väl börjat helt okej. För en helt okej 6,64 i ligan. Sen har vi Elliot Nylander, som vi plockar in på en free transfer från AIK. En ung spelare med potential, för det är lite vår vibe som ni har lärt er nu. Han har bra balans, bra acceleration, fart. Några bra mentala stats med bra mod, positionsspel, lagarbete, bra markeringar, tacklingar, hyfsat inlägg. Så det är en bra högerback som jag tror faktiskt kan utvecklas. Han har lite bra, sån här underpresterar väldigt sällan, naturlig grundfokus och är väldigt lätttränad. Vilket jag tycker om. Jag har inte stora förväntningar, men jag har en låglunda förväntningar på Elliot Nylander att kunna ta den där högerbackspositionen. Om Ayose drar. Sen är det Ivar Steggo Forse, som typ har blivit vår ordinarie målvakt. Har väl inte varit fantastisk än så länge, men han är svårt i den här i allsvenskan. Men han kom in från Hammarby på en free transfer. Också han ganska ung, 21 år, har utvecklingspotential. Framstående för division 1 och spelar i allsvenskan. Det är den nivån vi är på. Och sen en spelare som är en klassisk sån här, slänger lite på väggen. Fastnade inte. Det är Mattman Hassan som kommer in som så många andra från just Malmö FF på en free transfer. Har väl inte riktigt de statsen som behövs, men han kan spela som en central mittfältare på försvar, som är en roll vi verkligen, verkligen spelar. Så att han passar in i systemet väldigt bra, men är han tillräckligt bra? Jag vet inte. Andra av 4 spelare att komma från Malmö är Rasmus Olofsson. Vi behövde en vänsterback, vänster ytter, inne mittfältare, lite allt möjligt, och där, det är han bra på. Och han är fysisk, bra ledarskap, aggressivitet, beslutsamhet och passningar. Kommer han få spelas mycket? Jag vet inte. Men det är också en sån där spelare, det är en free transfer, kanske kan sälja honom i framtiden. Jag har lånat in Gentian
Laiki, som jag hoppas ska vara ganska bra faktiskt. Han har gjort ett mål på fyra matcher i ligan än så länge. Statsen är bra. Han har bra dribblingar, inlägg. Älskar att han har bra smidighet också. Samtidigt som han inte är jätteliten. Och han är faktiskt en hyfsad spelare för Allsvenskan. Så jag hoppas att han ska vara bra för oss. Började ganska bra första matchen och sen har det gått lite ut för. Men vi får se helt enkelt med Gentian om han kan ta en plats i laget och eventuellt signa för oss. Hans kontrakt går ut när det här lånet tar slut. En spelare som jag är väldigt taggad på är Robin De Backer, som också är back. Det är en ung belgier som vi tar in från SK Sint-Niklas. Och han har stats som jag gillar. Jag vill verkligen träna honom att bli en central mittfältare på försvar. Han har bra markeringar, positionsspel, bra teknik, positionsspel har redan sagt. Kyla, lagarbete, förutseende, beslut, bollmottagningar. Han har allting som krävs. Han är stor också för att bli en riktigt bra innermittfältare i ett system som vi spelar. Så det känns bra. Då tar vi in Hammarby-spelaren Dennis Kolander som kom in som en central mittfältare på försvar. Ska egentligen bara vinna boll. Han är bra för att vara oss. Han är en stjärna i Allsvenskan tydligen. Eller han har potential att bli en stjärna i Allsvenskan när han är 25 år och just nu är en framstående spelare i Superettan. Men han kanske bara behöver lite speltid, så kanske han kommer blomma ut. Det är lite så vi tänker. Och den sista värvningen vi har gjort är att vi tar tillbaka Ville Persson på lån. Hans kontrakt går ut efter säsongen, så förhoppningsvis ska vi kunna förlänga. Har väl inte varit fantastiskt, men så viktig är han för vårt spel. Och det är de värvningarna vi har gjort. Och inför säsongen så, ja, ni ser ju. Vi är tippade att komma så sist. Det bara går. 601 gånger pengarna på att vi ska vinna Allsvenskan. Jag måste bara visa hur sjuka Malmö FF är på spelet. Vilka spelare de har, typ Romario Baro som har kommit in från Porto. Ser helt fruktansvärt bra ut. Eddie Salcedo som var en sån jäkla wonderkid en gång i spelet och ser ju faktiskt fortfarande otrolig ut för den här nivån. Har gjort 7 mål på 7 matcher och en assist. Vi har Noah Persson som de har tagit in från Young Boys. De har Nikola Iljev som jag hade i Hammarby på spelet. Så att det kommer vara tufft lag att slå. Så de har kvalitet all over the pitch, känns det verkligen som. Och de just nu ligger på en andra plats. Vi ligger på 9:e plats efter 7 matcher, vilket känns väldigt kul. Så här började vår månad. Jag känner att jag kan visa dem. Men vi hade en tuff start på Allsvenskan. Jag tycker att vi spelade riktigt bra mot Häcken. Första halvleken så var vi totalt dominanta. De kom ut som ett annat lag och gör 3 snabba mål. Vi reducerar men inte tillräckligt. 2-3 mot AIK svider som bara den. Vi ledde med 2-0. Och sen försökte jag gå defensivt. De kom in i matchen och vi kunde inte hålla bort Anton Saletros. Jag måste bara visa det här första målet från Leo Jonsson, för det är helt otroligt vad jag tycker om hela den här sekvensen. Kämpa insatsen. Hur han drar sig loss och sen finten i slutet. Han vinner den från Saletros, kommer fri med mittbacken, ta ett steg åt sidan och sen bara krydda upp den i krysset. Väldigt kul att se. Och sen kom första poängen faktiskt mot IK Sirius, där Ahmed Mahmoud gjorde matchens första mål. De kvitterade i 30 minuter, men vi lyckas att hålla ut och fick en poäng, för det var viktigt. För nästa match var mot Malmö FF och där hade vi ingen chans. Trots att vi tog ledningen i 9 minuten så var Malmö FF totalt dominanta och det fanns, vad jag än ändrade så gav det ingen effekt överhuvudtaget. Så det är bara ta. Men sen började en period i den här månaden som jag är så otroligt nöjd med. Vi spelar ut Mjällby helt totalt. Edvin Tellgren, Dennis Kolander och Gentian Laiki gör alla 3 mål. Viggo Karlsson blir man of the match. Vi öste fram. Och sen 3-1 mot Örebro, där Leo Jonsson, Viggo Karlsson och Edvin Tellgren gjorde mål. Även här dominerade vi. Och jag trodde att vi skulle fortsätta mot Helsingborg, men de spelade mycket bättre än oss. Vi var katastrofala i den här matchen. Och hade inte varit för Stego Forse, som gjorde sin bästa match i sin korta karriär, så hade vi förlorat den här matchen. Men vi kommer ifrån matchen med 1 poäng i alla fall, och det är allting jag kan kräva. Taktiken, den vet ni någorlunda. Jag har experimenterat lite med en offensiv spelfördelare. Har väl inte varit jättenöjd.
Det enda jag vill är att han ska, Wille Persson ska få så mycket boll som möjligt. Mahmoud kommer få riktigt mycket speltid den här säsongen. Han är en av de spelarna som jag tänkte så här, utvecklas jättebra. Nu utvecklas han inte jättebra, men jag ska få kolla lite på träningen så att spelarna börjar utvecklas lite. Viktor Kryger och Björklund är de som har spelat mittbacken nu ett tag, men Tellgren är väl huvudsakliga mittbacken. Ayosa har också varit väldigt fin på högerbacken. Utvecklas kanon. Och han har ingen utköpsklausul, eller han har en utköpsklausul för inhemska klubbar i högre divisioner, men nu är vi i Allsvenskan. Så det är ingen som kan värva honom för den pengen. Men annars är det Stego Forse i målet. Vår vänsterback är ju egentligen Rubendahl, men han är skadad nu 2 till 3 månader. Jag är väldigt nöjd med Viggo Karlsson. Jag tycker han är en bra allsvensk ytter. Ek har väl också varit helt okej ute på högerkanten. Inte mer, varken mindre eller mer. Sa jag ens. Leo Jonsson har gjort 3 mål. Det har varit ett stort stepp för honom. Det har varit ett stort stepp. Det har varit lite intresse från typ Trelleborg, som har stått att de är redo att betala typ 7 miljoner för honom. Och hade vi fått 7 miljoner för Leo Jonsson så hade jag tagit det och jag hade sprungit därifrån. Vi älskar Leo Jonsson här, men Allsvenskan känns som ett steg för långt helt enkelt. Men det är lite där vi är. Ekonomin ser någorlunda stabil ut, även om vi såklart måste investera i nya infrastrukturer. Vi har just nu en grundläggande träningsanläggning, dåliga ungdomsfaciliteter, ganska enkel nivå på ungdomsträningen och ganska enkel ungdomsrekrytering. Så för mig är det ju väldigt viktigt att kunna öka de här delarna. Mer än att öka truppen, för att det är väldigt viktigt att hänga med på den nivån och kunna utveckla spelare. Ayosa har blivit vår lagkapten. Han har jättebra lagarbete, bra ledarskap. Jag tror jag har skickat honom på en ledarskapsutbildning för att få upp den lite mer. Men annars så tycker jag att det fanns ingen bättre i klubben och en sån potential han har. Kan det få honom att vilja vara kvar i klubben lite längre, då är vi nöjda. Ungdomsspelare har vi inga, för att alla ungdomsakademier som kommer igenom är totalt värdelösa. Men så är det. Och det är där vi är med en lång, lång allsvensk säsong som ni kommer få i nästa avsnitt. Jag hoppas att ni tyckt om det här lite mer lugna avsnittet där jag går igenom truppen, så att ni är on par med var vi är och vart vi hoppas att vi tar oss. För att jag tror att vi kommer klara oss kvar. Jag vet att vi fick en kommentar i förra videon som tippade att vi skulle komma på 9:e plats. Och det är lite kul att nu efter 7 matcher så ligger vi på en 9:e plats med bara -1 i målskillnad. Det känns som att vi kommer kunna vinna över typ IFK Värnamo, Sirius, möjligtvis AIK, kanske IFK Göteborg. Medan vissa andra lag i toppen kommer vara alldeles för tuffa. Men jag hoppas att ni tyckte om det, så får ni ha det jättebra och så hörs vi snart. Jag hoppas att få ut en liten tips och tricks-video förhoppningsvis på fredag. Som handlar om att hitta spelare. Och så jag hoppas ni är taggade på det. Svaren är jättefint. Tack för mig.